Hej alla! Och idag är min första video i YouTube. Så jag tänkte börja med att visa upp mina squishies. I den här videon har jag bara 2 squishies. Så för att det blir en kort video den här gången. Men ändå. Så vi börjar med den största. Det är sushi. Och den är slow rising. Som ni kommer få se nu. Och det luktar gott också. Det luktar liksom surt. Fast det är en sushi. Men ja. Så ja. Om man ger den där betyg skulle jag ha gett den här. Inte av 5 skala 1 till 5. Då skulle jag ha tagit 4. För den var inte helt topp. Så den får en 4 av mig. Andra är sönder här. Och så har den ett rivmärke där. Så att det är lite öppet så här. Men den är inte öppet helt. Så den är inte jätteslow rising. Den är ganska snabb. Och den är, den här skulle få 3 av 5. För att den är inte jättebra. Så den här får 3 av 5. Och om ni kan se, jag vet inte om man ser bra, men där är det en hänggrej så man kan hänga den i nycklar. Vi ses när jag hängt den där. Så här ser den ut då. Och ja. För jag brukar ha de här nycklarna till skolan. Så då kan man hänga den när jag ska gå till skolan. Då kan jag hålla på med den på väg till skolan. Men det har jag inte gjort. Men nu när jag vet att man kan hänga den så kan jag göra det. Så nu ska jag bara ta ut den. Oj, den ramlade ut. Så. Och det var dagens video, så hej då!